No, cannot. What? Wow, ah, GG. Damn, damn. Hey, jag kommer blocka man. Vad fan? Död. Bra. Är han här? Två. Död. Bort. Inte död. Bort. Ah, då. Han är jätteöppen. Död. Ska inte springa dit då. Död han till. Öppen på taket. Han död. Det är typ 3 till. Snyggt. What the fuck händer? Snart är bilen sprängd. Ja. Oh, det brinner! En hoppa ut. Kör han då! Han är död. Där bakom. Okej, död. Ja, du får köra den där när jag har sprängt. Placea bara allt, 5 och sen... Eller en... Aj, jag hinner inte göra det. Det pipar lite för snabbt. Jag kör inte fram, jag måste placera en dynamit också. Stor smälla. Helvete, placea för fan, lite snabbare tack. Okej, okay, vill du hålla utanför så försöker jag flytta. Ja. Ja, jag springer. Massa med armors, massa. Okej, plocka på dig du. Här är en lead backpack, jag droppar på marken. Massa med kulor, ta du kulorna. Tagga. Han är död. Snyggt. En till här vid mig. Ah, jag dödade 2. Ah, GG boys. Tagga. Han är död. Så shotgunen glitchar, den fortsätter ladda om.